Nu ska vi ta och fixa upp accesslistorna. Accesslistorna var ju den sista delen vi hade framför oss här. Och för att göra det där rätt så tycker jag att vi tar och tittar på vad uppdragsgivaren ville ha av oss. På träningsskill-pdf:en hittar vi punkt nummer 5. Och där ser vi som så att PC1 är den datorn som får lov att administrera alla routrar. Och det ska göras med SSH. Vidare så ska alla kunna surfa till PC1 och sen ska man då från 192.168.1-nätet kunna komma åt FTP-servern som ligger på PC2 och detta ska ske under kontorstid, det vill säga måndag, fredag 8-17. Alla i den här topologin ska kunna pinga till varandra, men av de ICMP-typer som vi tillåter är det bara Echo och Echo Reply, det vill säga ping och svaret på ping som vi tillåter. Sista punkten är att accesslistorna som vi har, de får endast innehålla permit-rader. Vi har ju som bekant sist i alla accesslistor en rad som lyder deny IPNNI, men den raden den finns alltid där, men av rutin så brukar jag alltid skriva ut den raden. Och anledningen till att jag alltid skriver ut den är att med den raden utskriven så kan du genom att skriva show access list få reda på vilka hit counters du har. Om du har skrivit ut den här IPNNI-raden så kommer du att se hitcounters på den raden och det kan hjälpa till väldigt mycket vad det gäller felsökningen av accesslistorna. En sak som jag kommer att tänka på nu är att ytterligare en detalj som bör vara med i de här accesslistorna är att i och med att router 1 är våran DHCP-server, så om DHCP-trafik ska kunna komma till router 1 så behöver vi troligen hitta på en liten rad i listan för att tillåta just boot-PC och boot-PS-protokollen eller DHCP-protokollen som de också heter. Så, där har vi topologin. Dags att göra lite listor. Vi börjar att skriva listorna på router 1. Och när det gäller accesslistor så brukar jag tänka mig på det sättet att vad är det för trafik jag vill tillåta in till den här routern? Oavsett vilket interface de kommer på, men man kan ju se det som så att man kan blockera utgående trafik och sådär, men jag brukar inte göra på det sättet. Jag brukar se vad är det för inkommande trafik till det jag vill skydda med den här routern som jag vill tillåta. Och allt jag vill skydda ligger ju på PC1-nätverket. Så det jag tänker nu är, vad är det för trafik som jag vill tillåta in till det nätverket? Och så skriver jag listorna som behövs för att lösa det där. Jag börjar med att göra en IP access list av typen extended. Jag ger den namnet out-in. Så, det första som jag kommer ihåg på rak arm är att alla ska få lov att surfa till webbservern. Vi hoppar först ner till PC1 och skriver ipconfig. Jag ser att PC1 har fått IP-adressen 1.10 av DHCP-servern. PC2 har fått IP-adressen 2.10, så det har varit fina IP-adresser den här gången. Så, 1.10 heter PC1-datorn och 2.10 heter PC2-datorn. Vi hoppar tillbaka till router 1. Nu ska vi då tillåta webbtrafik till den här. Så vi säger i våran lista permit, TCP, varifrån som helst. Destinationen är hosten 192.168.1.10 och trafiken ska vara av typen www. På det sättet så tillåter vi webbtrafik att komma till router 1. Alla ska kunna pinga varandra också, stod det. Jag säger permit, ICMP, varifrån som helst, vart till som helst, om typen är echo eller om typen är echo reply. Jag vill köra OSPF i mitt nätverk och för att tillåta OSPF så får jag skriva en rad om det också. Permit OSPF any.
Sen var det ju det här med DHCP-servern. Jag vill ju tillåta inkommande DHCP-förfrågningar här. Så DHCP, ja, det är UDP-trafik, så jag tillåter UDP-trafik vartifrån som helst. Om vartifrån som helst i alla fall är en klient som skriker. En klient på det här språket heter BOT-PC eller port nummer 67 om jag inte minns helt fel. Destinationen kan vara vart som helst om trafiken som eftersöks är BOT-PS. Oh. En EQ ska vi ha där också. Sådär. Nu har vi då tillåtit all trafik som kommer här. Jag har skrivit att source-adressen är any för BOT-PC och destinationsadressen är any för BOT-PS. Faktum är att när DHCP-förfrågan skickas ut så genereras ett UDP-paket. Källadressen på alla DHCP-förfrågningar är alltid 0.0.0.0 och destinationsadressen är alltid 255.255.255. Eftersom dessa adresserna alltid används ser jag ingen större poäng med att skriva ut dem. Jag kan skriva any av den anledningen att det kan bara vara en adress som det här protokollet använder sig av. Sista raden i listan, deny, IP, any, any, för att blockera allt och dessutom få reda på hit counters för det här. Listan gör ju ingen lycklig så länge den inte är inlagd på ett interface och det jag vill göra är att lägga in den här listan på både serial 0 och serial 1 beroende på att trafiken kan faktiskt komma vartifrån som helst. För att lägga in listan, IP, access group, namnet på listan och vilken riktning det ska gälla för. Inbound trafik väljer jag alltid. Andra ser interfacet gör vi samma sak på. Så om vi tittar på accesslistorna än så länge så ser vi att listorna ser ut som följer här. Vi tillåter alltså webbtrafik till PC1. Alla får lov att pinga alla. I alla fall vad det gäller Echo och Echo Reply-typerna av ICMP-trafik. OSPF är tillåten i nätverket och vi ser att vi redan nu har fått en match på OSPF. Jag tillåter även klienter att ta kontakt med min DHCP-server. Resten är blockerat. Det var R1D. Nu hoppar vi till R2. På R2 gör vi ungefär samma sak. Vi börjar med att göra en accesslista av typen extended. Ger den namnet out-in. Och den trafiken vi tillåter uppe på R1, ja, det är ju OSPF-trafik. OSPF-trafik som kan komma varifrån som helst. Jag tillåter dessutom ICMP om typen är av typen Echo eller Echo Reply. Vidare så vill jag kunna låta PC1 administrera den här routern också med SSH. För att fixa till det där så tillåter vi TCP-trafik ifrån hosten 192.168.1.10 till hosten 172.16 vad hade vi nu? 0.1 om trafiken är av typen 22. 172.16.01 EQ22. Slutligen så väljer jag då att i vanlig ordning lägga till den här IP any-any-raden för att veta om det blir några träffar på det här. Efter det, in på interfacet, IP, access group, namnet på listan jag vill lägga in och riktningen. Och den här lägger jag också för båda interfacen. Sista routern vi ska konfa är router 3. För router 3 gör jag på samma sätt. Jag skapar mig en lista som är av typen extended och kallar den för out-in. På den här vill jag minnas att vi skulle tillåta FTP-trafik under kontorstid ifrån 1-nätet. Så vi säger permit TCP
från 192.168.1.0 med en viss subnetmask som ger den ett CNET till hosten 192.168.2.10 om trafiken är av typen 22. 22an simmade ur bild, men det står 22 där. Det som jag kunde ha skrivit efter 22 skulle varit ordet time range och namnet på en viss time range, men som bekant så kan vi inte i packet racen dessvärre använda oss av time range, så den lilla punkten går bort. Vidare. ICMP får ju lov att promenera i det här nätverket om ICMP-typen är av typen echo eller om den är av typen echo reply. Jag vill fortfarande tillåta OSPF, permit, OSPF, any, och sen så var det där med att vi även här ska tillåta klienten att skicka DHCP-förfrågningar. Permit, UDP-trafik, vartifrån som helst, om typen är av bot PS, till vartifrån som helst, skriver illa idag, om trafiken är av typen bot PC, det vill säga att bot PC. Där ska vi ha en EQ också. Så där, permit UDP any om det är en bot PS-trafik till any om det är bot PC-trafik. Slutligen ska den här också kunna konfigureras med hjälp av SSH. Så vi säger permit TCP från hosten 192.168.1.10 till hosten 172.16.0, och så uppe i vår topologi så var det då 0.10 som var den adressen som vetter åt PC1-nätet, så destinationsadressen ska vara 0.10 och trafiktypen 22. Sista raden är deny IP any, mest för att se hit counters öka och kanske inte minska, men i alla fall öka. Så där, en sista sak återstår, och det är då naturligtvis att lägga in våra lister på interfacen. Så vi beger oss till interface serial 000 och säger IP access group, namnet på listan för inbound trafik, och dessutom gör vi samma sak på det andra interfacet. Nu har vi faktiskt fixat upp allt vad accesslister heter på den här topologin vi hade. Vi har inte möjlighet att testa så hemskt många olika typer av trafik, men vi får väl se om det fungerar. Från PC1 så tar vi och skriver ping 192.168. 2.10 och vi ser att trafiken kan komma dit. Vi kan testa resten av länkarna här. 172.16.0.1 vill säga det router 2s interface som går åt router 1, och pingen går fram där. Till andra sidan går pingen även fram. 0.5, det vill säga länken bort till R3 fungerar. Andra sidan på den fungerar också. Vi kan pinga vår R1s frame relay interface och slutligen andra sidan på frame relay interfacet. Så det där verkar ju fungera. Om vi tittar på routing-tabellen på R1, show IP route, så ser vi här att vi känner till alla nätverk i vår bild, vilket vi ungefär visste eftersom det gick att pinga det. Och det som kanske är då mest intressant är den här sista raden här. Vi når 2-nätet över
172.16.0.10, det vill säga vår frame relay länk. Så frame relay länken är öppen, och vill vi ta vägen bort till PC2-nätet så gör vi detta över vår frame relay länk. Jag kan dessvärre inte pröva FTP-protokollet, och jag kan inte heller pröva SSH. Och om jag vill pröva så att mina DHCP-regler fungerar, så behöver jag starta om alltihopa. Det har jag faktiskt redan gjort, så jag vet att mina DHCP-regler faktiskt fungerar alldeles strålande. Och det var det här exakt som jag ville gå igenom i den här lilla genomgången. Så jag tackar för mig.